Yo, what's up everybody? P5 is back in the YouTubes. Välkommen till Påkommästarna, vi har fanmail här. Och det här blir en väldigt, väldigt snabb video. Jag tänkte att jag vill filma in så mycket fanmail som jag bara kan. Och ja, vi kör igång. Det är så att jag ska med en buss så, och jag ska sitta i bussen i över 4 timmar. Så att ja, då tänkte jag att då vill jag ha någonting att göra. Och då tänkte jag att jag kan ju filma in ett fanmail här. Dock inte med facecam och sånt, för det, ja, det har jag inte riktigt tid med tyvärr. Men jag vill filma in det här så jag har någonting att klippa. Och plus så det måste komma upp fanmail-videos. Så att here we go. Det här är ett fanmail som har väntat väldigt länge. Så att jag tänker, nu är det dags liksom. En sak till. Ja, ni märker kanske att det är lite annorlunda ljus. Och det är för att, som sagt, jag har, alltså, ja, det, skitsamma, nu öppnar vi det. Nu ska vi se vad som finns i detta. Det här har väntat otroligt länge. Spännande. Se vad som finns här. Åh, jävlar. Men shit, vad nice. Moon och Sun. Spirit Link. Har vi någonting där? Men jäklar. Åh, evolution. Nu ska vi se. Här har vi. Hej P5, jag heter Emanuel. Emanuel, här får du lite olika grejer. Ja, det är bra. Som jag hoppas att du gillar. Tack så jättemycket Emanuel, verkligen sjukt awesome. Liten note där. Sen har vi även en, ooh, här har vi grejer. Åh, jävlar vad han var tjock. Här har vi Raichu. Otroligt, otroligt fina Raichus här. Hela Raichu-familjen liksom. Här har vi då pappan. Sen har vi ju, ja, syskonet där som liksom är lite så här. Ja, han är lite borta liksom. Sen har vi då den 12-åriga långa brodern. Vi har lilla dvärgen. Sen har vi då han som går i klass 3B. Och sen har vi då mamman som bara, I'm pretty. Det är lite så jag känner. Sen har vi då våra booster packs här. Ska vi se, baksidan ser ut så här på dem. Absolut, jättefint. Vi avslutar med den för den är finast. I och med att det är Raichu på den liksom. Vi kör så här nu. Nu kör vi. Se om vi kan öppna upp det här lite nice. Ska vi se här. Börjar vi med electric energy. Sen har vi även psychic, löv. Och sen har vi vatten, nice. Sen har vi den här, och sen är det färdigt där, vet du. Kör vi den här, looking good. Riktigt coolt alltså, snygg design på booster packsen. Det tycker vi om. Oh, nice, hallå. Här var då Butterfree, så sjukt fint kort alltså. Och sen har vi även en Frostlash. Looks good. Så sjukt fint kort också. Och sen har vi även, oh, vi har en Zapdos hallå från Evolutions. Jäklar, look at this one. Men god damn, vad fin den är. Åh, oh, så sjukt nice, ett kort som jag inte har heller. Åh, oh, vad roligt. Tack så sjukt mycket, galet alltså. Vi kör vidare, alltså kan det bli bättre än så här, jag vet inte. Här har vi Vespi Queen, vi har en Secret Rare The Duo. Awesome, och oj, vad är det här? En full art, men vad är det? Shima. Legends of Shima. Lego. Awesome. Coolt. Det är inte helt fel. Det är också en secret rare. Nämen. Så har vi det här Spirit Link-paketet. Åh, kom igen. Jag har en buss att fånga. Slow Bro Spirit Link. Sen har vi Spirit. Oh, Blastoise is reverse. Awesome. Vi har Venusaur. Åh, så har vi Charizard också. Ah, det är ju så fint att ha alla Stardust där. Inte helt fel liksom. Då har vi det sista booster packet här med Raichu som är sjukt jävla. Alltså den är riktigt fet. Bokstavligt talat. Roligt. Nu ser vi vad som finns här bakom Raichu. Oj, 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 här har vi grejer, alltså det är custom allting. Vi börjar då med en seal, alltså så snyggt gjort och allting, kolla. My god, så sjukt awesome. Så vi har Onyx, Harden. Älskar detaljerna, då måste jag säga. Åh, snyggt energikort här. Åh, vi har Misty, discard card from your hand. Ja men shit, vad snyggt, alltså vilka detaljer du har gjort. Poliwag, 60 HP, ja men det är inte. Åh, vi har en break, look at this one. Kolla in breaks, breaksen. Nidoking break, alltså vilka detaljer. Du är riktigt duktig alltså, åh. Sen har vi Mega Slowbro. Åh, oh, sån snygg mega, alltså shit vad, alltså så jäkla nice gjort på riktigt. Damn dude. Emanuel, tack så jättemycket för det här sjukt fina färmälet. Otroligt häftiga kort, alltså damn. Och sen alla de här custom som du gjorde, väldigt väldigt snygga. Så största tacket till dig. Och jag ber om ursäkt att du har väntat länge på det här. Men ja, och är det så att just du skulle vilja skicka färmäl till Pokémonmästarna, då gör du det genom att kontakta oss på Facebook eller Instagram. Så ja, så skriver du vem du vill skicka till, och så löser vi resten helt enkelt. Så att ja, det var dagens video. Ha det bäst allihopa, vi hörs som alltid i nästa video. P5 is out. Och glöm inte att fånga dem alla, för det här är Pokémonmästarna. Åh, oh, så snygga de var, alltså god damn. P5 is out, peace. Nu måste jag till bussen, hejdå.